I dagarna har Green Councils digitala robot David fyllt 1 år. Det är en ovanligt klok och produktiv 1-åring som vi har firat. Vi har under året fått en hel del frågor kring vad David egentligen är och vad David kan göra. David är byggd av en jurist för jurister och deras kunder. David har många av de funktioner som en jurist behöver för att kunna utföra ett bra jobb som jurist. Jag vet, eftersom jag själv under många år var en jurist som jobbar med sådant som David gör. Jag blir rätt trött på att göra sådant arbete som jag såg att tekniken skulle kunna göra på ett mycket bättre sätt genom smart automatisering. Jag har programmerat i över 30 år och skrev redan under gymnasiet program som imiterade mänsklig intelligens. Jag tenterade av hela naturvetenskapliga programmets matematik flera år i förväg och då var datorprogrammering det naturliga nästa steget. När jag jobbade som jurist på advokatbyrå många år senare så skrev jag program som automatiserade mycket av mitt eget monotona arbete. David är sprungen ur dessa erfarenheter. Man kan säga att alla IT-applikationer som på något sätt automatiserar olika delar av juridiken är som en robot. Det finns många där ute som menar att de har digitala assistenter, robotar och annat. En riktigt bra robot, tycker jag, det är någon som inte bara hanterar ett handgrepp utan kan hantera nästan hela produktionslinan och dessutom ställa om utifrån vilken typ av produkt och tjänst den just då ska leverera. Det finns många tjänster där ute på marknaden för att skapa juridiska dokument, för att underteckna dem eller för att upplysa om något kring juridiken. Det som gör David speciell, det är hans mångsidighet, snabbheten som han kan lära sig att göra nya saker och att man kan få honom att göra allt från att bara generera ett eller flera dokument till att självständigt hantera ett helt flöde av åtgärder som ingår i ett komplett juridiskt ärende i samverkan med jurister och med deras kunder. För kunden är det ofta inte så viktigt att känna till alla detaljer kring det som sker där bakom när man tillhandahåller juridisk rådgivning. Men som jurist vet man hur viktigt det är med processer, dokumentation, spårbarhet, versionshantering och kontroll av att det som ska ske också sker och att de som ska involveras också involveras och att det sker i rätt tid. Därför är David en hejare på att både agera som digital projektledare som har koll på alla dessa detaljer samtidigt som han är en digital jurist som skriver dokument, samlar in information från relevanta personer och ser till att olika dokumentpaket godkänns och undertecknas om det är det som ska ske. Och se till att kunden får prata med en mänsklig jurist när David själv inte räcker till. David kan uppfattas som väldigt intelligent när David hanterar ett ärende. Men i själva verket bygger allt vad David gör på hur en jurist har konfigurerat honom för den enskilda ärendetypen. Vad ska David göra? I vilken ordning ska det ske? När? Hur? Och under vilka förutsättningar? Konfigureringen går jättesnabbt. Det tar i princip bara den tid som krävs för att skriva in relevanta texter. Varje juridisk ärendetyp kan sättas ihop likt sammankopplade legoklossar och sedan använder David det som modell varje gång ett ärende körs. David är inte begränsad till att bara hantera enklare typer av upplägg, utan finns det behov kan man villkora olika skeenden, villkora vilka texter som ska finnas, vilka dokument som ska genereras, vilka frågor som ska ställas etc. Styrkan i David är att man snabbt kan sätta upp en juridisk tjänst och gå online på mindre än några timmar. Styrkan är inte att David kan generera dokument, att David kan hämta in underskrifter, att man kan boka möten i David. Det finns många som gör alla de här sakerna var för sig redan. Styrkan är att med David kan man digitalisera hela flödet
Och man kan dessutom snabbt skräddarsy det så att det fungerar utifrån de behov som juridiken ställer. Du behöver inte en investering på flera miljoner och flera månader för att sätta upp en tjänst. Du kan vara igång på en förmiddag. David hanterar inte bara att se till att ärenden blir genomförda. Han kan även ge enklare rådgivning. Rådgivning som antingen är helt villkorsstyrd eller rådgivning som baserar sig på fritextfrågor som kunden ställer på olika språk och där David känner igen vilken frågeställningen är med hjälp av maskininlärning och kan ge ett lämpligt svar. När det gäller rådgivning så är dock den mänskliga juristen bäst på att överväga alla faktorer och identifiera vilka eventuella ytterligare frågor som måste ställas. Därför är David också angelägen om att du som kund ska kunna boka upp ett online-möte med en jurist som är expert och som kan ta vid där David inte längre räcker till. Om du är nyfiken på vad David är och hur du skulle kunna använda David för att digitalisera din rådgivning till kund så har vi ett samarbetspaket för jurister för detta. Börja med att boka upp en demo av David på greencounsel.se så berättar vi mer.